I vår globaliserade värld så har exportföretagen större betydelse än någonsin tidigare. Med uppfinningar och innovationer som kullagret, pacemakern och Bluetooth har Sveriges teknikföretag satt landet på världskartan. Grunden för den svenska innovationsandan finns i företagens starka tradition av kreativitet, nytänkande och tro på individens förmåga. Genom våra teknikföretag har enskilda personers drömmar och idéer fått liv och blivit till världsomspännande framsteg och framgångsrika företag. Men våra teknikföretag är mycket mer än bara uppfinningar och idéer. Deras exportframgångar är grunden för vårt välfärdssamhälle. Företag som varje dag vinner matchen i stenhård internationell konkurrens gör att vi har råd med skola, vård och omsorg i världsklass. Vi på arbetsgivarorganisationen Teknikföretagen är stolta över att få representera Sveriges teknikföretag. Vi fortsätter att arbeta för att de ska ha de bästa förutsättningarna. Det tjänar både företagen och vårt välfärdssamhälle på.